Om vi skulle våga oss på att bikta oss lite här. Ja, det finns jag. Ju nersidor. Och jag tänkte prata, har ni några skelett i garderoben kanske? Som där, den där risken, det gick inte vägen. Det tror som jag. Borde ha undvikits. Om vi skulle bjuda tittarna på lite lärdomar. Jag kan ta en bara först. Alltså, ett bolag som jag har pratat om här i massa år. Hexatronic, ett av mina favoritbolag, har funkat jättebra. Vi hade alldeles för mycket Hexatronic i vår fond förra året. Mm-hmm. Och det gick helt åt skogen. Sen så tror jag på lång sikt så kommer det bli bra, men de har en ganska tuff situation just nu då. Så det är väl ett skelett som som finns i ringen. Ja.